Ja. Du får gärna ta frukt. Nej, jag äter inte frukt. Du äter inte frukt. Ja. Men du, jag är välkomna hit till kvällens föreläsning. Kirurger och medicinare, vänner eller fiender. Jag heter Marie Folkesson Jonsson och jobbar här i landstinget med biblioteksverksamheten. Och jag har fått äran att hälsa er välkomna ikväll. Detta är den andra föreläsningen i en liten föreläsningsserie som vi har här under november månad på restaurang Strandbjörket. Och man kan också se de här föreläsningarna på webben. Antingen i direktsändning eller kan man titta efterhand. Det kanske är så att man vill titta på lite highlights här när själva serien är slut. Eller med denna? Okej. Okay. Jo, jag ska strax förklara det. Ja. Är det bättre? Ja, då ska jag stå precis absolut stilla här. Jo, man kan se föreläsningarna också på webben. Och antingen i direktsändning eller om man vill se i efterhand. Och då går man in på landstingets hemsida, ltkronoberg.se. Jag vill också passa på att berätta att nu på lördag kommer Psykiatrimuseet som ligger på Sigfridsområdet i Växjö ha extra öppet mellan klockan 11 och 16. Så då kan man passa på att gå dit. Jag ska också förklara det här med mikrofonen, att jag har två mikrofoner. Och då är det så här att den ena jag har, det är den som går till högtalare och till hörslingor och så här i lokalen. Denna är till sändningen på webben. Så. Ja. Ja. Hoppas det blir bättre sen. Jag ska inte prata så länge här i alla fall. Jag är snart klar. Så vi hoppas det blir bättre. Så en liten praktisk detalj är att om det är någon som har en fråga som ni vill ställa till föreläsarna så går det bra. Och då vore det bra om ni kunde lyfta handen. För då är det just den här mikrofonen kommer ni att få då. Så att er fråga hörs på inspelningen. På webben då, den inspelningen eller på tvn. Så vid fråga, sträck upp handen så kommer vi med mikrofonen. Annars så vill jag varmt hälsa er varmt välkomna till kvällens två föreläsare, Hilding Björkman och Mats Roman. Och jag är lite nyfiken på detta med medicinare och kirurger. Om är ni vänner eller är ni fiender? Vi får väl se om vi får svar på frågan ikväll. Välkomna.
Så jag lämnar över ordet till er. Ja, och det är jag som är Hilding och jag är kirurg. Medicinare kanske inte alltid har haft det bästa av rykten. Nej, det ska alla veta. Och en av de som nog bäst har skildrat detta är Molière. Nu ska jag inte ge mig på att prata franska för det klarar jag inte riktigt bra, men citatet är att de flesta män eller människor dör av behandlingen och inte av sjukdomen. Det vill säga att boten är värre än soten. Han måste ha gått till en inväntesmedicinare. Japp, här händer någonting. Lite grann då, varför har det blivit så här? Ja, man kan säga att det fanns två vägar mot kunskap och praktik. Allt började väl egentligen med Aristoteles som skapade ett paradigm, en teori. Humoralpatologin har den ju benämnts. Det är det här med balansen mellan kroppsvätskorna. Blod och slem och galla, inte minst svart galla och gul galla. Hur många gallor känner du till? Ja, det får räcka så. Och detta användes ju som den teoretiska bakgrunden, och man satt på universiteten i akademin och så satt man och grunnade och försökte få ihop sina teorier med det man kunde iaktta och så. Och det var mest en massa snackande. Sen kom ju på 1700-talet då upplysningen och empirin, det vill säga att man utifrån observationer och så försökte man dra slutsatser om verkligheten och fästa det här på pränt. Och en av de främsta företrädarna i Sverige för detta var ju Linné. Kanske mest typiskt för i det här sammanhanget är ju att han är inte känd för att han var läkare, utan han är ju känd för att han var botaniker och systematiserade växterna med visst undantag för svampar bland annat. De tyckte han inte om, men det är en annan sak. Det är en annan historia. Men och det kunde man ju göra, för den växtligheten var ju inte påverkad av humoralpatologi. Och sen den praktiska medicinen, den sköttes ju av provincialläkarna, där en del hade sina rötter i medicinen, men kanske också en del från den andra sidan. Hur var det nu med kirurgerna? Hur började ni? Ja, kirurgerna började ju med barberarna. Första barberargillet som skapades var ju i slutet av 1400-talet faktiskt. 1490-talet. Och så småningom så utkristalliserade sig fältskärer ur det här gänget. Man visste hur man skar upp bölder, man visste hur man hanterade så. Och det här hade ju naturligtvis mycket med krigen att göra. Och på 1500-talet så fick man en fältskärskollegium. Och man skapade också en examination med fältskärerna. Och det handlade ju mycket om statens behov i samband med krig. Fältskärarna de intresserade sig inte jättemycket för humoralpatologin. Det var ju invärtes, och den här verksamheten handlade ju mycket om utvärtes. Men det stämde ju i viss mån. Humoralpatologin gick ju att tillämpa. Jag menar, få ut slemmet och få ut gallan, det är väl fortfarande så? Någonting som passar en kirurg. Jo, det är riktigt. Men det var ju det där med få ut blodet kanske också. Få ut blodet också. Den stora stjärnan på det här området var, när vi har kommit fram till upplysningen och 1700-talet, var ju Olof av Akrella.
föddes i början på 1700-talet och gjorde ju en lysande karriär. Han var några år i Uppsala och sedan så tog han tjänst som brukligt var för fältskärarna som lärling hos en äldre fältskär. Och det gjorde han med stor framgång. Efter bara några år så tog han över dennes praktik. Sen passade han på att åka ut i kriget. Det österrikiska tronföljdskriget passade bra och han var engagerade sig i den franska armén och blev snabbt överfältskär eller ansvarig för ett fältsjukhus och skaffade sig väldigt mycket kunskap. Vi kommer tillbaka till Akrell sen. Provincialläkarna var som sagt var en del fältskärare också och skötte ju så att säga den praktiska sjukvården. Mm. Tiden präglades ju också av en uttalad skråanda. Det fanns många sammanslutningar där man försökte att värna om sina intressen. Collegium Medicum, som så småningom skulle bli, gå vidare till att bli medicinalstyrelse och vår socialstyrelse, som dessutom har bytt namn nu igen. Men det fanns också den kungliga kirurgiska societeten, där kirurgerna samlades. Ja. Och sen fanns ju också Serafimerordensgillet, som jag vet inte om man riktigt kan placera in i någon riktig organisation om vi nu tänker modernt. Men det var nog inte riktigt så. Det var lite vid sidan om. Det var väl lite vid sidan om. Men stridigheterna här försökte man bilägga genom att sammanföra mediciner och kirurger. Man skrotade ju den kirurgiska societeten som skulle gå upp i Collegium Medicum. Ja, och det Karolinska medicokirurgiska institutet bildades. Ja, egentligen från början var det ju för fältskärares danande. Mm. 1810. Så att nu är vi framme i tiden. Men man hade stora behov. Man såg framför sig krig och ofärd och man saknade fältskärare och man höll på med den utbildningen under större delen av 1800-talet. Det var först mot slutet av 1800-talet som man slutade med detta. Och det blev ju inga krig. Nej, det var bara det. Ja. Och det där kungliga, eller Karolinska medikokirurgiska sällskapet, det finns ju kvar. Som en av de medicinska fakulteterna i landet. Och av dessa är den ur internationell synpunkt högst rankad också av de svenska lärosätena. Det satt hårt åt här innan de blev erkända som akademi. Uppsala höll emot som bara den. Det var ju bara kirurgutbildning. Mm. Och sen så också ytterligare för att sammanföra de här olika läkargrupperna och framförallt också för att skapa möjligheter till fortbildning så bildades också vid denna tid Svenska Läkarsällskapet. Och en av grundarna där, Jöns Jakob Berzelius, är vi också inte heller ihågkommen egentligen som läkare så mycket som han är ihågkommen som kemist. Mm. För att om man vill fördjupa sig lite grann i de här konflikterna på ett njutbart sätt så skulle jag vilja rekommendera Agneta Pleijels roman Drottningens kirurg. Och där träffar vi på både Linné och Akrell. Och också en kirurg vid namn Schützer. Han hade det besvärligt. Han hade det besvärligt. Han kämpade på. Han hade faktiskt gjort ett kejsarsnitt och mamman dog men barnet överlevde. Och efteråt så skulle han redovisa detta och då citerar jag direkt ur boken. Han gladdes över att få redogöra för sitt kejsarliga snitt. Inte ens tanken på striden med medicinarna fick honom ur humör. De ättriga medicinarna som betraktade kroppens insida som sitt eget revir och motade undan kirurgerna, som de kallade kvacksalvare och barberarfjantar, eller väver. Men från att en gång ha varit ett föraktat hantverk utfört av löst folk i arméernas
släptåg var kirurgin nu hållen i anseende och närmade sig vetenskaperna. Så var det. Och jag måste ju tillstå innan vi går vidare till lasarettsutvecklingen att visst, grötomslag och åderlåtning, laxering, kräkmedel och sånt är ju inte så verksamma behandlingsformer. Tacka vet jag att skära upp en böld. Mm. Humoralpatologin stämde för er. Under den här tiden så fanns det ju sjukvård ute i landet. Dels fanns ju hospitalen. De var ju inriktade på vad gäller, man kan säga, förvaring av psykiskt sjuka som inte kunde hållas i sina hem eller som inte hade några hem. Och sen fanns det en del mindre sjukstugor eller kurhus spridda i landet. Det hade också bildats i anknytning till medicinska fakulteten i Uppsala ett nosocomium academicum, alltså akademiska sjukhuset, som ju var allra först ut i landet. Men där från Kungliga Sundhetskollegiet som fanns från 1721 och framåt. Och det ska inte förväxlas med ett Kungligt Sundhetskollegium som kommer in senare, som också var en föregångare till Socialstyrelsen. Men där togs det initiativ till att man borde få ordning på det där. Man borde skapa lasarett i landet. Och 1752 så öppnades Serafimerlasarettet i Stockholm. Akrell var ju väldigt aktiv i det sammanhanget. Mm. Han hade ju sett hur man kunde göra, och när han blev invald i Vetenskapsakademin så höll han en mycket berömd föreläsning om i hur man inrättar lasarett och sjukhus och driver dem vidare. Och det var några år före här så han hade stort inflytande på det här med Serafimlasarettet. Mm. Det skulle ju fungera för hela landet. Och det kan man ju förstå att med 8 sängplatser. Ja, och häst och kärra från Växjö. Det kunde inte ha gått så bra. Tuffa tag. Ja. Inte ens på den tiden var det gratis att bedriva sjukvård. Utan man behövde ju ha lite pengar för att bedriva den också. Och det finansierades via vad man idag skulle kalla skatt. Men det var alltså man tog upp extra pengar i samband med kollekt och så vidare. Och sen så införde man skatt på kortlekar. I Sverige så tog sig bort i slutet på 1800-talet. Men det har faktiskt levt kvar i den dåvarande östra rikshalvan. I Finland betalar man skatt på kortlekar långt fram i tiden. Och jag vet att jag på Finlandsfärjorna har kunnat se tax-free kortlekar. Det var inte svenskar som köpte dem. Men i Sundhetskollegiet så togs det då initiativ. Man tyckte att det skulle inrättas fler lasarett i landet. Och man föreslog att 4 län skulle ha ett lasarett, och däribland Kronoberg. Och en av de drivande personerna i det sammanhanget var den landshövding som var verksam här då, Joakim Bäckfris. Drev på det här, och uppdraget gick ju i princip till Serafimerordens gillet. Hopp. Nu kommer tyvärr inte hela den bilden med, det var ju väldigt synd. Detta är ett utdrag, ni missar den fina rubriken, från den 10 december 1767. Då man på landskansliet i Växjö har beslutat att fastställa dessa stadgar med fullmäktiges samtycke, tror jag ungefär det var. Bilden är hämtad för den som är intresserad i Axel Bergstrands historiebok, Växjö lasaretts historia, som skildrar fram till 1960. Det räckte ju inte med pengar från Serafimerordens gillet
Utan det fick ju också ske insamlingar lokalt. Landstingsskatt skulle vi ha kallat det idag. Stadgarna var man snabbt ute med att fastställa och raskt i början av 1768 så öppnade Växjö lasarett 4 vårdplatser. För ett av de andra sjukhusen som skulle startas då under 1768, det var Lund, som startade 1 augusti 1768 med 2 vårdplatser. Och dubbelt i Växjö. Ja. Och Gävle lite senare på hösten med 12 vårdplatser. Klena typer där. Ja, eller så skulle de betjäna hela Norrland. Inklusive den östra rikshalvan. Så kanske det var. Man hittade en fastighet som kunde användas och den låg ungefär där restaurang Lagerlunden ligger idag. Hörnet Sandgärdsgatan, Kungsgatan. Och den första lasarettsläkaren hette Wickelgren. Han var provinsialläkare i länet, provinsialmedicus. Och han var ju en av de som hade den här unika tjänsten att vara provinsialläkare för Kronobergs län. Han var lasarettsläkare för Växjö lasarett och han var lektor på gymnasiet. Breda grabbar. Japp. Den vanligaste diagnosen som var då under de första åren och ett av skälen till att man öppnade lasaretten var för att man skulle ta hand om den fransoska sjukan eller fransosen, det vill säga syfilis. Men sen fanns det också, om man tittar igenom de handlingar som finns, fanns det mängder med för oss tämligen exotiska benämningar. Men man kan ana att det bakom det här dolde sig tuberkulos, cancer, olika kroniska sjukdomar som reumatism, hjärtsjukdom, njursjukdom. Och sen var det väldigt mycket infektionskomplikationer. Och de kunde man ju bota med kniven. Det kunde man bota och med inte kniven. Med grötomslag. Man växte snart ut ur sina kläder och 1783 så var man tvungna att bygga nytt och flytta. Och då flyttade man till hörnet Klostergatan, Norrgatan. Om ni tänker där Systembolaget låg tidigare och så drar er några meter närmare centrum så står ni där i hörnet. ...1792, det var flera kirurger där som hette Kjölner och det var 3 stycken. Far och söner. Ja. Och 1792 så var den andra sonen Kjölner, kirurg och lasarettsläkare här. Han efterträdde sin far som regimentsläkare till en början med. Mm. Och hamnade i det finska kriget. Det var ingen vidare. Men han blev klen själv. Och fick åka hem. Mm. Och fick så småningom avsked som assessor, kallades han efter att ha blivit fått avsked ifrån armén. Och då fanns det jobb åt honom. Han fick sparken 1791. Ja, och då var det för att han, lasarettsmedicus Kjölner, skulle sysselsätta sig med komediers komponerande uppförande samt därunder försumma sjukskötseln på lasarettet. Va? Skrev landshövding Mörner till Serafimordens gillet. Det hade varit något för Aftonbladet. Men si, han fick sin upprättelse. Växjö brann ju flera gånger. Och det fick stora konsekvenser. Och 1799 så brann det ordentligt. Och så brann även det här lasarettet, det andra lasarettet upp. Men där kunde 39 patienter hade man att ta hand om. Och de lyckades man få ur huset och man ordnade snabbt ersättningsplatser för dessa. De inhystes i stan. En del tog han hem, Kjölner, faktiskt. Och sen såg han till att det snabbt och raskt byggdes ett nytt lasarett. Och det byggdes på platsen, ungefär där parkeringsplatsen som ligger öster om resecentrum. Ligger nu. Han hade god kontakt med den dåvarande landshövding Mörner. Han fjäskade rätt bra för honom också. Ja, och han fick sin upprättelse. Ja.
Man kan väl säga innan vi tittar lite grann på placeringarna där, så kan vi säga att en liten lustig händelse i lasarettets utveckling var... Fades kan man väl säga. Ja, men det, han blev ju sjukskriven, doktor Hedrén kan man väl säga. Och det var dåliga tider. Vi hade ju förlorat en stor del av riket till ryssen. Och alltså den 28 oktober 1814 och sedan i 14 månader framåt till den 2 januari 1815 så var lasarettet stängt på grund av brist på ekonomiska medel och på grund av doktor Hedréns ohälsa. Skattehöjning fixade grejen, treskillingsavgiften plus lite hjälp ifrån staten så kunde man komma igång igen. Och det gick så bra så att man var tvungen att expandera och bygga mer på samma tomt, så det gjordes 1821. För att se lite grann vad som fanns mer i länet då så kan jag också nämna att i den västra länsdelen så hade man ett kurhus. En liten stuga i princip där man tog hand om en del av de här personerna med könssjukdomar. Och den fanns i Berghem i Sunderbo härad, det vill säga strax söder om nuvarande Ljungby. Den har huggit den här bilden också. Nej, nu ska vi se. Ja, dessvärre. Det var, beklagar detta. Det har hänt i överföringarna här. Detta är en karta från 1783 i varje fall över staden. Och här är Sandgärdsgatan. Kungsgatan och här låg då det första. Sen har vi Storgatan här, torget och sen Klostergatan upp där och där uppe på det hörnet, Norrgatan, där låg det andra. Sen kommer ju det som högst bort här, men ni känner ju till var parkeringsplatsen vid Resecentrum ligger. Landstinget fyller ju 150 år i år och det är inte bara vårt landsting utan det är ju alla landsting i landet. 1863 så bildas landstinget som sagt och man insåg rätt så snabbt att det där lasarettet som man hade här i stan det skulle inte räcka. Utan då så satte man igång och projekterade för ett nytt. Och då hamnar vi på den här platsen ungefär, eller åtminstone där borta. Ungefär vid kafeterian och de trakterna. Det stod klart den 1 augusti 1879. Kan väl också nämna då att sedan 1869 fanns det också ett nytt lasarett i Ljungby. Aj, aj, aj. Jag är hemskt ledsen. Vi blir av med ovanvåningen här. Ska vi göra ett försök och... Vi byter. Vad har du? Vågar jag öppna den? Ja. Vad har du? Ja, det är den. Privat. Där. Ja. Och föreläsningar. Och 150 år. Det är där. Och sen är det den femman. Så vi ska ha stor bild också. Ja, det ska... Kan du få... Du kan ju visa det som vi visade innan. Där kom hela kartan. Men dra upp den. Där nere var det
det nya lasarettet då, det tredje, och som ju då parkeringsplatsen vid Resecentrum. Nu befinner vi oss ju här nere. Nu fick ni se det i helbild här. Sett från en båt i Växjösjön. Lite grann om utvecklingen på det här lasarettet, och egentligen är det ju landstingets utveckling, och det är också hämtat ur Bergstrands bok. Och man kan säga att det har ju varit, här var det underhållsdagar, det vill säga vårddagar, som från 1860 steg från drygt 10 000 upp till 140 000 på 100 år till 1960. Jag har förgäves här idag försökt att räkna ihop underhållsdagar eller vårddagar på. Det är väldigt svårt. Det har omorganiserats. Så det var svårt att få ihop siffrorna på slutet. Men jag skulle uppskatta till att vi har färre vårddagar idag än vad man hade 1960. En förklaring är där var medellängd av sjukhusvistelsen i dagar som har sjönk på 100 år från 45 till sådär 12 dagar. Och idag ligger vi på ungefär 5 dagar i snitt för en sjukhusvistelse. Vårdplatserna expanderade från 70 ungefär och upp till nästan 450 1960, och idag ligger vi på en 300, på en av de som vet som sitter och nickar, lite drygt 300 vårdplatser har vi på sjukhuset här nu. Och antalet vårdade per år från 1860, ja, det var ju knappt att man ser den stapeln där. Och det var 12 000 1960. Det är 12 000 är ungefär vad vi har på medicinkliniken, tror jag, på ett år. Medicinkliniken i Växjö. Idag. Brist på vårdplatser är en fråga som är ytterst aktuell, men den är inte ny kan man väl säga då utifrån den här bilden. Från 1860 utvecklingen av riksmedeltalet vårdplatser per 10 000 invånare, och smålänningarna höll i börsen och låg ständigt under. Ja, hur var det då? Den här vännen, vi har ju en lång rad gubbar som sitter på väggen i vårt konferensrum, och den här Karlström, han sitter längst till vänster, han börjar där. Och nu är vi på 1880, då tillträder han som lasarettsläkare. Han gjorde en rask karriär, han tog sin medicinkandidat i Uppsala. Och sen så gjorde han med lissen på Karolinska institutet, Karlström. Och sen fick han jobb som amanuens på Serafimelasarettet. Men redan efter ett halvår, samma år alltså, så fick han tjänsten som lasarettsläkare i Växjö. Och nu är vi alltså 1880, ett mycket, mycket spännande ur kirurgisk synpunkt år. Tionde. Det skulle hända väldigt mycket. Och den här Karlström, han hängde på. Han hade inte så fet lön, men han tog av sina egna pengar och gjorde studieresor i Tyskland. Han var borta 3 månader vid ett tillfälle, och det var nog det som föranledde den här annonsen i Smålandsposten 1902. Ja, Smålandspostens boktryck i Växjöbladet. Karlström är hemkommen. Det är ingen av oss som har fått sådana annonser. När han startade så var de 10 personer. Hela staben 10 personer. Han hade ingen underläkare. Han hade ju en del att göra helt enkelt.
Han hade 6 sjuksköterskor i Nalles till sin tjänst. Det fanns en stående post i avlöningen som hette predikant. Det fanns en också. Så fanns det en vaktmästare. Och sen ja, det fanns en syssloman också. Men det var alltså 10 personer som skulle ratta detta. Vad kunde han göra åt lunginflammation? Han kunde inte göra så mycket åt lunginflammationen. Men han snappade ju upp vad som hände i Europa. Jag kommer raskt till detta. Så får man inte göra med den här maskinen. Utan så. Vi tar lite grann om det här med kirurgins utveckling. Vad var det som hindrade att man liksom kom vidare i kirurgin? Ja, dels vet ju alla att om man tar en kniv och skär i någon så blöder det. Det var någonting som man var tvungen att komma till rätta med. Och det fanns lite olika teorier där. Man hade ju lärt sig att bränna med brännjärn. Man hade lärt sig att snöra åt. Det fanns en tysk som heter Esmark. Vi har ju kvar det fortfarande i en Esmark-binda. Han opererade i blodtomt fält. Han snörde åt med sitt gummiband eller sin gummilinda och lyckades åstadkomma blodtomt fält. Och sen har vi fransmannen Péan som har gett namn åt Péangen. Det vill säga att han återuppväckte konsten att stänga blodkärl med att knyta av dem. På så sätt så kunde man hantera lite större kirurgi på det sättet. Sen hade vi detta med att det gör ont också när man skär i folk. Det hade ju varit det jätteproblemet. Sen lång tid tillbaka hade man vetat att det fanns diverse droger som kunde dämpa det här lite grann. Opium var en gammal krydda. Brännvin kunde man ta till. Men framförallt så handlade det om att operera snabbt. Jag tror att många av er har hört talas om Napoleons fältskär som lär ha världsrekordet i amputation. 2 minuter och 2 fingrar på assistenten. Så det här var ju ett stort bekymmer, men det hände saker. Den här gubben som är längst ner till höger, det är William Morton, han var tandläkare i USA. Och han kom på att man kunde använda eter. Så 1846 så hade han tandbehandlat en patient under eternarkos. Han tog kontakt med kirurgerna på General Massachusetts Hospital och hittade en samarbetspartner och man gjorde den första eternarkosen då 1846. Han hade tänkt sig att han skulle tjäna kulor på det här motorn, så han låtsades inte om att det var eter. Eter var billigt och folk kunde skaffa det lätt, så han hittade på ett eget namn på det här. Letton sa han att det var, men alla som hade normalt luktsinne kunde känna att det var eter, så han fick inga extra kulor. Sen kom kloroform. James Simpson, engelsman. Han och hans 2 medarbetare, de provade kloroform. Alla 3 blev medvetslösa. Men det funkade. Och så funkade så pass bra så att drottning Victorias, vad var det, 6:e barn föddes i kloroformnarkos. Nu hade vi hanterat blödningen, vi hade hanterat smärtan. Nu hade vi bara en sak kvar, rötan. Infektioner var ju det stora bekymret. Och många utav er har hört talas om Semmelweis som ju införde hygienrutiner på Allgemeines Krankenhaus i Wien på kvinnokliniken. Jag ska inte dra hela den historien, för jag tror att de flesta av er känner till Semmelweis. Han såg ju den drastiska skillnaden mellan mödradödligheten på de 2 avdelningar som fanns. Och vad som skilde de här avdelningarna var att den ena avdelningen utbildade sjuksköterskor, den andra utbildade läkare.
Han hade en god vän och medarbetare som under en obduktion stack sig med kniven och i handen och fick alltså världens infektion och avled. Och då insåg Semmelweis att det här är någonting med obduktionerna som han kallade för likämne. Ett smittsamt ämne som kunde överföras. Så han bestämde att man skulle införa strikta hygienrutiner. Karbolsyra skulle man använda för att tvätta sig med. Eller klorkalk, det var lite olika grejer. Men på så sätt lyckades han minska mödradödligheten från 12 eller 10% ner till 2%. Tyvärr så fattade han ju inte vad han gjorde. Han kallade det här för likämne. Och han var ganska dålig på att publicera sig. Så att han blev alltså inte trodd dåtidens stora auktoriteter, inklusive den gigantiske tysken Virchow, trodde ju inte på honom. Utan han fick återvända till Ungern. Han var egentligen ungrare. Så han kom i vanrykte. Men det hände saker. Pasteur tittade i sitt mikroskop och han såg bakterier. Han såg jästsvampar först, men hittade bakterierna så småningom. Han kom på att om man kokar, värmer upp det här så dör de här bakterierna. Och sen har vi Lister, skotten, som kallas för antiseptikens fader. Han införde karbolsyra som antiseptiskt medel. Och sen har vi tysken Koch som renodlade bakterierna. Han såg tuberkelbacillen och han införde kokning som steriliseringsteknik. Autoklavering kom så småningom också. Och allt detta gjorde att nu hade man plötsligt kommit till rätta med infektionsbekymren. Och nu så att säga så var det fritt fram för att gå vidare med kirurgin. Nu plötsligt blommade kirurgin. Man erövrade det ena området efter det andra och man kunde operera folk inuti. Den gamla idén om att kirurgin var utvärdes, den var borta nu. Karlström, han jobbade på som bara den. Han fick till och med en medicin. Doktorsgrad, alltså hedersdoktor i Uppsala för sina framsteg, och han drev hårt verksamheten i Växjö och han låg bakom tillkomsten av 1903 års lasarett. Ja, nu är vi inte 1903, men vi hackar oss fram några år. Året är, som han brukar säga, Anders Gerhard, året är 1909. Och vi befinner oss i Kränkeboda. Alla vet inte var Kränkeboda ligger, men det är en obygd på Hallandsgränsen sydväst om Lidhult. Och där befinner sig den 35-årige hemmansägaren i kval och ångest. Hon har sagt nej. Hon vill inte ha honom. Och vad gör man då? Ja, hemmans ägaren tog fram sin revolver, 7 mm, och avfyrade tvenne skott mot hjärtat. Sen gick han och la sig. Och vaknade, detta hände på morgonen, han vaknade vid middagstid och mådde ju inte riktigt bra. Omgivningen insåg att det här var någonting som inte stod riktigt rätt till. Och vad gjorde man då i Kränkeboda 1909? Jo, man tillkallade den medicinsk sakkunniga på platsen. Vem var det? Jo, barnmorskan. Hon ryckte ut och besiktigade den skadskjutne 35-åringen. Ja, vad säger barnmorskan? Han måste ha hospitalsvård omedelbart. Så att, och vad gör man då? Ja, man lastar på honom på häst och vagn och kör 8 kilometer till järnvägen. Till Ljungby, Halmstad-Ljungby. Och man sätter honom i tredje klass kupé, stöter upp honom lite. Och sen får han åka med det skramliga tåget. Han möts dock utav en rullstol på stationen i Ljungby.
Och vem träffar han där på lasarettet i Ljungby? Jo, Sigurd Sjövall, som är en av de här stora hjältarna inom kirurgin i Kronobergs län också. Han har också tagit till sig de moderna strömningarna. Han kan operera aseptiskt. Han kan med hjälp av vaktmästaren fixa eternarkos och så vidare. Den olycksalige mannen längst på operationsbordet, och Sigurd opererar. Han gör torakotomi. Han gör perikardiotomi. Hittar kulan i perikardiet och syr 4 stycken hål i hjärtat på ett slående hjärta. Inte dåligt 1909, med vaktmästaren som narkotisör. Så här är det de tuffa grabbarna. Men han fixar detta. Patienten så åker väl tåget hem. Och så småningom så dyker det upp. Efter några år så dyker det upp ett fotografi hos Sigurd. Med bild på den skadskjutne. Och nu har hon sagt ja. Och det har till och med blivit ett par ungar utav det hela. Så kan det gå. Här har vi en bild från Sigurd Sjövall, var ju först i Ljungby många år och sedan var han i Växjö. Och här är en bild från när han opererar på 1903 års sjukhus, som hade ljus och luftig operationssal. Gott om plats, mer än vad vi har idag skulle jag vilja påstå. Så, vad säger du Mats? Man kom långt på humoralpatologin. Men det var bara slem och blod och galla. Ja, gul och svart. Medicinarna hade inte mycket att säga till om på 1880-talet och framåt. Det hände egentligen inte mycket där. Det fanns lite åderlåtning och lite digitalisblad kanske. Ja, nu har vi hamnat en bit fram i tiden. Varsågod. Ja, du kanske ska börja berätta om Gunnar Born, och han är ju kvar på din sida. Ja, han var ju alltså lasarettsläkare 32, och när man delade då, det nya lasarettet kom till här som invigdes den olycksaliga dagen 1 september 39, när tyskarna gick in i Polen, så invigdes lasarettet här. Han blev kirurgöverläkare och då hade kirurgkliniken 137 sängar. Mm. Det är ni. Det var grejer det. Men han var också en modern man kan man väl säga. För att han insåg ju att det var lite besvärligt. Insulinet som hade kommit 10 år tidigare. Det var ju besvärligt att finansiera på den tiden också. Idag håller vi på att diskutera vem, om staten eller landstingen som ska betala insulinpumpar och verktygen till dessa. Då var det insulinet, och det var en av de saker han fick jobba med. Hur skulle man kunna få ersättning, för det var dyrt. Men han kom till insikten att lasarettet måste delas, det måste bildas en medicinklinik. Ja. Och CLV, det var alltså centrallasarettet i Växjö, invigdes den 1 september 1939. Det var som sagt ett illa valt datum, inte minst för att snart så försvann doktorerna, för de blev inkallade. Mm. Och det var då Växjö länslasarett övergick till den beteckningen som vi väl nästan fortfarande använder, åtminstone i vardagslag. Även om det är länssjukvården Växjö som kanske gäller, inte ens det, det är centrumbildningarna. Det är svårt att veta riktigt vad vi ska kalla den här byggnaden. Så här såg det ut 1939. Och det är sett ungefär ifrån parkeringshuset kan man väl säga. Och upp mot här nere är ju fortfarande, det är ju gången till kafeterian kan man säga.
För senare tids läkare så den här våningen hette en gång i tiden avdelning 10. Ja, där har vi jobbat. Ja, och sen bortom hörnet här så låg det en avdelning 7 och en avdelning 8 också i den allra äldsta byggnaden. Vi märkte det, vi som var där. Men internmedicinen då? Ja, tidigare nämnde Firkov. Han var ju faktiskt en väldigt viktig person i utvecklingen, den medicinska utvecklingen. Han släppte det där med kroppsvätskorna och insåg att det var cellernas arbete, både i cellerna och deras samverkan. Så att från att bara ha varit anatomi och kroppsvätskor så kom ju då också kemi och fysiologi till och man började förstå mekanismer bättre. Och då började kanske också internmedicinen att kunna ta för sig lite grann. Och i början av 1900-talet så dök det ju upp några namn som också blev kända. Israel Holmgren, kanske inte så mycket känd för sin medicinska insats, men han var en glödande antinazist och tillsammans med Ture Nerman så höll han på att komma i fängelse under andra världskriget. Men en av hans lärjungar, Anna Schwarz, som ju har blivit ett världsnamn, som ju lyckades syntetisera det som heter salatsopyrin, och det är faktiskt ett läkemedel vi i viss mån använder än idag som inflammationsdämpande medicin. I den södra landsänden så har ju varit väldigt viktiga personer, Carl Petrén, som var professor i internmedicin i Lund, och hans lärjunge Sven Ingvar, som efterträdde honom också. Sven Ingvar är dessutom då far till David Ingvar och farfar till Martin Ingvar som ju och Christian Ingvar, välkända namn. I den här samlingen av då ytterligare i nästa generation läkare som uppstod på medicinkliniken i Lund så var bland annat Erik Ask Uppmark som blev legendarisk professor i Uppsala. Man värnade om sin internmedicin och man var duktig på att också kategorisera sjukdomar och speciellt de här herrarna Carl Petrén och Sven Ingvar var ju väldigt intresserad av neurologi och det smittade av sig inte minst också på Erik Ask Uppmark som var den sista medicinchefen i landet eller på åtminstone de stora sjukhusen som tillät att neurologin blev en egen verksamhet. Men det fanns kanske inte så mycket man kunde göra. För det tog lite tid innan de här internationella genombrotten kom för internmedicinen. Och det som jag tycker kan ha varit viktigt, ja, det kom en sak rätt så tidigt, det var 1815 när Laennec kom på det där med stetoskopet. Och det har ju blivit en symbol för internmedicinare och barnmorskor. Sen dröjde det ganska länge, sen började vi kunna titta in i kroppen när röntgen upptäckte röntgenstrålarna 1895. Kemin utvecklades och inte minst den kemiindustrin i Tyskland och 1897 så kunde Bayer lansera acetylsalicylsyra i form av aspirin. Också någonting som lever än idag. En viktig annan milstolpe som jag ser det är ju också när Banting och Best kunde renframställa insulin så att man kunde börja behandla diabetes, typ 1 diabetes, den som drabbar barn. Och plötsligt så var en sjukdom med mycket, mycket dålig prognos och ett mycket snabbt förlopp som drabbade unga och barn så kunde man faktiskt göra någonting åt det. Och idag kan man leva länge med insulin.
Diagnostiken förbättrades också med att man upptäckte att hjärtat alstrade lite elektricitet som man kunde mäta. Och det var faktiskt så banbrytande så att Wilhelm Einthoven, han fick Nobelpriset i fysiologi och medicin 1924 för sin upptäckt av dessa möjligheter och EKG. Andra viktiga saker som för internmedicinen var ju också antibiotika. Penicillin upptäcktes 1928 men kom egentligen inte i praktiskt bruk från efter andra världskriget. Tredje mannen, ni kommer ihåg den filmen, där handlade man ju illegalt med penicillin. Sulfa, som också hade samma så att säga, bakgrund som acetylsalicylsyran, syntetiserades i Tyskland och kunde lanseras 1932. Och det var ju det första verksamma medlet mot infektioner. Och med det kunde man ju faktiskt hantera scharlakansfeber, halsfluss och en hel del infektioner också som kirurgerna åstadkom. Det var inte dumt. Nej. Du pratade om det här med att man måste ju förhindra blodproppar. Och det är ju inte minst viktigt för kirurger. För när man lägger patienten i sängen, det är farligt. Så bildas det väldigt lätt blodproppar. Och det var en oerhört vanlig dödsorsak. Och det var verkligen smolk i bägaren för kirurgerna och även för oss på medicinsidan. Heparinet, som var det som vi kunde använda för att lösa det här problemet, det kom 1940 och det var ju Erik Jorpes, en ålänning, som började läsa medicin i Helsingfors men blev utslängd under inbördeskriget där för han var rödgardist. Och sen fick han komma till Karolinska institutet istället om han lovade att avhålla sig från politiska aktiviteter. Och det blev faktiskt ganska framgångsrikt. Han var banbrytande upptäckte detta med heparinet, det blodförtunnande medlet som kunde förebygga blodpropp och behandla blodproppar. Vidare också under 40-talet så upptäckte eller syntetiserade Jörgen Lehmann, som var farmakolog i Göteborg, PAS, som var det första verksamma medlet mot tuberkulos. Och plötsligt så blev ju faktiskt tuberkulos en sjukdom som kunde behandlas medicinskt. Tidigare var ju det i princip vila, bra mat, frisk luft och kirurgi. Lite kirurgi också. Jörgen Lehmann var också den som han bidrog också på den där blodförtunningsbanan genom att upptäcka kumarinet, det som sedan då utvecklats till vad det är varan idag. 1942 gjordes den första dialysbehandlingen på människa. Det var Wilhelm Kolff som i Holland under brinnande krig lyckades behandla en kvinna med akut njursvikt i följd av en glomerulonefrit, en njurinflammation. Så att hon levde påtagligt länge kan man väl säga. Den utvecklingen, det var ju ingen jätteframgångsrik behandling, men man hade ändå, det var banbrytande och man hade gått över en tröskel. Och i slutet på 1940-talet så höll ju Nils Ahlvall på i Lund och utvecklade detta. Läkemedelssidan tog ju fart också efter andra världskriget. Då började vi plötsligt kunna behandla blodtryck. Först med läkemedel som var väldigt belastade med mycket biverkningar och elände. Men efterhand, och framförallt kanske under 60-talet, så tog det fart att vi kunde använda läkemedel som var fördragbara. Kortisonbehandlingen, det som används i väldigt stor utsträckning idag på många handa inflammatoriska sjukdomar och där vi på olika sätt måste påverka immunförsvaret. Den första publikationen om vad man kunde använda detta till, det kom 1949. Så att det utvecklades under 40- och 50-talen. Vätskedrivande medicin
som vi har svårt att tänka oss att leva utan, ja, det är också ganska nytt egentligen. Länge var man hänvisad till att spruta patienterna fulla med kvicksilver som ju skadar njurarna så att de läcker mer vätska. Och sen måste jag också nämna, tycker jag, ultraljudet som ju egentligen för både medicinare och kirurger har varit en viktig del för att hur vi ska kunna diagnostisera och bli vägledda i kroppens inre. Och det utvecklades ju av en medicinare, kardiolog i Lund, Inge Edler, med hjälp av en fysiker, Helmut Hertz. För övrigt, jag tror han var son till den Hertz som har gett namn till de där svängningarna i växelströmmen och så, eller i ljud. Som ni säger, att det dröjde innan det tog fart, men sen tog det fart. Sen tog det fart, men det var väldigt sent, 40 år efter 20. Jaha, ja. Men vi byggde ju på vetenskap. Hur såg det ut i Växjö då? Ja, vi har ju hört här nu att medicinkliniken öppnades ju först den 1 september 1939. Men dessförinnan, några år dessförinnan, så fanns det en internmedicinare, Bertil Benny, som hade en privatpraktik på Kungsgatan. Han var också en av lärjungarna till Sven Ingvar och Carl Petrén. Men sedan kom ju då och öppnades medicinkliniken, och den första överläkaren, Otto Östberg, sprungen ur den samma skola som jag återkommer till, det vill säga från Lund. Docent Otto Östberg, han började här den 1 september 1939. Och sedan var han överläkare på medicinkliniken fram till 1965. Så då han efterträddes av näste docent från Stockholm, Södersjukhuset, Sven Hedlund. Sven Hedlund var också, hade börjat då med den här med subspecialiseringen lite grann redan på egen hand och var kardiolog. Och kan man säga att en av de mest banbrytande delarna han bidrog med här var väl egentligen när han öppnade en internmedicinsk intensivvårdsavdelning. Och detta var ett stort steg i egentligen de första stegen på den riktiga hjärtinfarktvården. Och det finns nog ingenstans man skulle kunna leva utan det som numera kallas för en hjärtintensivvårdsavdelning, en HIA. Kanske tappat lite av sin forna betydelse idag med andra behandlingsformer, men ändå oerhört viktigt när det skedde. Och Sven Hedlund drev ju också på egentligen det här med subspecialisering, så att tog in specialiteter som lungmedicin, njurmedicin, mag-tarm sjukdomar i form av en gastroenterolog. Och detta är Otto Östberg. Ja, nu är vi framme vid en tid som både Hilding och jag greppar över lite bättre. I en modern tid, ja. Modern och modern. Eller så är det du och jag som är gamla. Det kan vara. Jag jobbade på avdelning 10 hos Sven som AT-läkare. Mm. Men du får ju berätta om den här mannen då också. Ja. Docent Bo Odén disputerade på en avhandling om mikroangiografi i Umeå. Och kom han egentligen från början från Sabbatsberg, men hamnade i Umeå och så sen i Växjö. Oerhört duktig kirurg. Speciellt som människa. Han var nog inte direkt ovän med Sven. Det kan vi nog inte säga. Jag tror att de här herrarna respekterade varandra någorlunda. Bosse Odén, eller Bo Odén, han drev också subspecialisering, så det hände ungefär parallellt på de här klinikerna med urologer, gastrokirurger och så vidare. Själv var han ju naturligtvis den gamla skolans bredd
duktig frakturkirurg, men vi släppte frakturerna till ortopederna så småningom. Det finns mycket historia om Bosse, men jag vet inte riktigt om det är forum här för detta. Vi tar en. Ja. Det var ju så här att docent Odén gick väldigt raska ronder och hade väl inte direkt någon större förmåga att förklara för den här landsbygdsbefolkningen ändå som låg i våra sjuksängar vad det var för fel på dem. Så som underläkare så fick man alltid gå rond efter, åtminstone gjorde jag det, och förklara för patienten vad docenten hade sagt för någonting. Och då tyckte jag så här att det kanske var lika bra vi tog det direkt, så jag slapp den här efterronden, så att jag, vad ska vi säga, översatte när docenten berättade vad det var för fel på patienten. Men det föll inte i god jord. Doktor Odén tog mig avsides och sa att jag tycker inte det passar sig att använda så vardagligt tal som du gör gentemot patienterna. Så var det med det. Så jag fick fortsätta med mina efterronder när han hade gått. Och jag tror att docent Hedlund kanske egentligen då den historia som jag relaterar egentligen, som jag har hört från hans dotter, och det berättades i samband med hans jordfästning eller begravning, och då hon kom ihåg hur pappa kom hem från arbetet, ställde sig i duschen och svor långa haranger över politikerna. Aj då. Ja. Men det var intressant, för Hedlunds avhandling handlade ju, väl om jag minns rätt, om angiografier i hjärnan. Mm. Så att de hade väl kanske ett angiografiskt intresse, båda två. Internmedicinen expanderade väldigt mycket under de här 50- och 60- och 70-talen och framåt. Alltså hjärtsjukvården tycker jag är ett utmärkt exempel med det vi började med IVA, och man kunde övervaka, så att säga, om hjärtat inte följde sin normala rytm. Man lärde sig hjärt-lungräddning. Man fann en mängd med läkemedel som kunde sänka blodtryck och förebygga återfall. Blodfetterna kunde behandlas, man kom igång med att lösa upp blodproppar i samband med hjärtinfarkter. Och sedan så småningom fick vi ju falla till föga och kalla in kirurgerna för kranskärlsoperationer, hjälpa till att sätta dit pacemaker och nya klaffar och annat. Och sen ska vi ju inte tala om att sen har man ju, genom att bara pilla in en slang någonstans i något litet blodkärl, så kan man ju idag ballongspränga, men man kan ju stoppa dit en ny klaff också. Mm. Så att det kanske är så att vi kan samverka. Lungsjukvården nämnde jag, tuberkulosmedlen gjorde att man behövde inte använda kirurgiska metoder längre. Man fick också verksamma läkemedel mot astma. När jag började här på sjukhuset för drygt 30 år sedan, då hade vi ju alltid astmapatienter på akutmottagningen och astmapatienter inneliggande. Idag ser vi inte de patienterna, för de har en effektiv medicinering, eller väldigt få. Lungcancer har kunnat börja behandlas, cytostatika, strålbehandling och så vidare. Så att det händer ju, har ju hänt väldigt mycket. Njursjukvården, dialysavdelning öppnades här 1974 och har utvecklats vidare. Och sen har vi transplanterar inte här, men transplantationer sker i Malmö, men vi förbereder och följer upp patienterna här. Och där är ytterligare då också exempel på hur kirurgerna får hjälpa oss med att få tillgång till blodbanan via så kallade AV-fistlar, arteriovenösa fistlar. Och transplantationskirurgi naturligtvis, det är ju öppen traditionell kirurgi, kan man säga. Mag-tarmområdet. Det kanske är en av de största förändringarna under de senaste åren där. Gastroenterologi. Som när jag började mina dagar här på det här sjukhuset, så var det... Ja, det fanns lite gastroskopi. En doktor som tittade i magsäcken. Och
Men han skötte ju dessutom en mängd vanlig internmedicin och neurologi och lite annat samtidigt. Claes Hallert heter han. Men plötsligt så har man kunnat behandla sjukdomar, inflammatoriska sjukdomar i tarmen med läkemedel och magsårsbehandling. Medicinerna har också tagit över det där att titta ner i magsäcken i stor utsträckning. Och vad blev det kvar? Vad blev det kvar? Jo, kirurgutvecklingen, någonting liknande, subspecialisering. Vi ser ju något helt annat än vad vi gjorde när jag började. Jag började som vikarie på ortopedkliniken 1974 och på kirurgen sedan 75. Angiografier kunde vi göra när jag började här. Men vi gjorde inte mammografi, vi gjorde inte datortomografi, vi gjorde inte MR-undersökningar, vi hade inget ultraljud. Gastro och koloskopi, eller gastroskopi hade vi, koloskopi började vi precis. Kapselendoskopi var inte uppfunnet. Diagnostiken har hänt, det har hänt väldigt mycket. Givetvis anestesi och intensivvård är något helt annat än vad vi hade från början. Det här med trombosprofylax har utvecklats och är viktigt att förebygga proppar i samband med kirurgiska ingrepp. Och sen har vi den kirurgiska tekniken som har förändrats. Framförallt den så kallade minimalinvasiva kirurgin, laparoskopi, torakoskopi. Och nu har vi också en robot som inte opererar åt oss, men robotassisterad laparoskopi. Vi har stötvågsbehandling för njurstenar, vi har percutan stenextraktion när det gäller stenar upp i njurbäckenet. Och sen har vi en väldig utveckling på kärlsidan som ligger mig varmt om hjärtat eftersom jag har själv varit med i den utvecklingen lite grann. Och den här bilden visar den typen av ingrepp som vi idag gör ganska flitigt här i Växjö när det gäller kroppspulsåderbråck, att man ifrån ljumskarna sätter in en graft som tätar det här aneurysmet. Ja. Vi tänkte avrunda lite med exempel ifrån det här liksom pendlandet som har varit genom historien mellan hur de här olika disciplinerna hanterar en och samma åkomma. Och vi har valt magsår eller dyspepsi. Mats, vad kunde man göra förr i tiden när man var medicinare och man misstänkte magsår? Det var vila och sen så var det diet. Och sen kunde man väl ta till lite bikarbonat. Ja, yeah, that's it. Men vi hade ju de tuffa grabbarna som på 1880-talet lärde sig att operera och fixa och så att patienterna överlevde. Och så vidare. Och i Wien hade vi den berömde Billroth som 1881 gjorde sin första resektion utav en del av magen. Indikationen var inte magsår, men det var cancer. Och några år senare så gjorde han om samma ingrepp men en delvis annan teknik där man lägger upp tarmen i en slynga på det här sättet och det kallades då för Billroth 2. Men på 50-talet så lärde man sig att magsaftsekretionen var ju väldigt viktig för det här med magsårsutvecklingen. Och det som styrde magsaftens utsöndring var bland annat vagusnerven. Och man lärde sig att om man skar av den så minskade sekretionen och patienterna mådde mycket bättre. Sen lärde man sig att göra detta på ett selektivt sätt, det vill säga att man tog inte bort alla nervtrådarna utan man behöll en del som styrde motorik och så vidare så att man gjorde en... Och det här hände då på 50-talet och på 60-talet. Hur mådde patienterna när de hade blivit opererade på det här sättet då? Ja, alla mådde ju inte bra om sanningen ska fram. Det här med dumping och så vidare, det var ett tydligt problem. Men vi hade ändå någon slags bot, bättre än vila och grädde. Men nu är det din tur. Ja, för på 70-talet så började det hända saker
Det kom en medicin som heter Tagamet, simetidin. Det var väl det första steget. Och plötsligt så kunde man hantera den här syraproduktionen. Och sen utvecklades ju detta vidare och man kom på att man kunde ju faktiskt gå in och hämma den där pumpen i den syraproducerande cellen, den som sprutade ut vätejoner och gjorde magen sur. Och det gjorde man med omeprazol, Losec, den stora Astra-succén kan man väl säga. Ja. Sen det mest fascinerande var väl egentligen att det där, på det där sättet så kunde vi hålla symptomen stången. Och vi kunde läka såren och patienterna mådde ganska bra faktiskt av detta. Men det var inte botade? Nej, för när man slutade där så kom det gärna tillbaka. Men då var det ju en faktiskt ju väldigt intressant det där när man hittade den där basilusken. Bakterien i magen på de här Helicobacter pylori. Som man ju först trodde var fullständigt vansinne. Tänk att det har gått från att det där med magsår var närmast en själslig sjukdom. Typ A-människor, de där stressade som skulle prestera mycket och ligga i och ha sig. Det var de som fick magsår förstås. Och det skulle man ju då bota med psykologbesök och Novalucol. Eller en operation som gjorde att all maten trillade tre våningar ner innan man liksom fattade att man hade ätit. Lite för snabbt ibland. Ja. Okej. Och så skulle det bli en infektionssjukdom som vi idag botar. Ja. Upp. Nu halkar du. Nu gick det väldigt fort här plötsligt. Ja, vi ska göra bara repetera lite snabbt. Men vad hände? Nej, men det är ju spännande med tekniken. Där skulle vi. Ja, det här, ur kirurgisk synpunkt så är den här bilden ingen riktigt bra tycker jag. Det här är liksom då kliniken, diagnostiken och kirurgin och sen är det medicinen här. Det är en ganska otäck bred pil. Så, och det är alltså magsårsbehandling vi fortfarande är inne på. Okej, vi får ge oss. Det här går att fixa med tabletter. De flesta fall. Men inte riktigt alltid. Nej, ibland uppträder komplikationer. Och då är det fint. Ja, det är den där humoralpatologin igen. Blod och kroppsvätskor. Då behövs kirurgerna. Blöder det, då är medicinerna rätt ställda. Endoskopisk behandling har vi idag. Vi kan klipsa blödande kärl, vi kan bränna, vi kan värma och så vidare. Ibland måste vi ta till den stora kniven och öppna magen och omsticka kärlet. Och på senare tid så har vi lärt oss att inte ta håll på patienten men ändå stoppa blödningen genom endovaskulär okklusion. Framgångsrikt utav kärlteamet här har vi behandlat flera blödare på det sättet. Och då går man in med en kateter i ljumsken och letar rätt på det kärl som blöder och täpper till det. Från, vad ska vi kalla det för, insidan. Ibland går det hål, fortfarande trots Losec och hela köret, så går det hål i magen och då är det rätt bra att sy ihop det. Det kan man göra öppet och man kan också använda titthålsteknik på det sättet. Okej, Mats. Så att vi behöver varandra, känns det som. Ja, jag tror vi konkluderar detta. Vi ber om ursäkt för naglarna där vi hittar ingen bättre bild. Det uppfyller inte riktigt hygiennormen. Okej, ska vi släppa in eventuella frågor? Nu är det inte säkert att vi kan svara på allt. Om vi... Men det kanske finns någon i publiken som kan hjälpa oss. Ja, det finns det säkert. Du ska få en mikrofon.
så kommer det med på inspelningen. Ja, vi har ju fått en väldigt fin... Nej, då är det så här va, att den mikrofonen funkar bara till inspelningen. Vi ska försöka repetera lite vad som sägs här. Tar du frågan? Ja, vi har ju fått en väldigt fin översikt över utvecklingen inom både medicinen och kirurgin från 1500-talet och framåt och i allmänhet och inom länet i synnerhet. Jag har ett intryck av att under antiken så stod medicin och kirurgi på en avsevärt högre nivå än det gjorde senare. Och under medeltiden låg det ganska mycket träda tills man under renässansen började ta upp trådarna igen. Har föreläsarna några synpunkter på detta eller någon i auditoriet kanske kan kommentera det? Vi repeterar frågan. Det handlar om kommentarer kring detta med att antikens medicinska nivå var betydligt högre än medeltiden. Har vi några synpunkter på detta? Och det, jag kan väl bara instämma, sannolikt är det så. Är det någon annan som har någon synpunkt i detta? Gunnar? Jag tänkte på just detta, men jag tänkte... Kommer en annan reflektion eller fråga? När jag såg den här magsårsoperationen som jag också har börjat med en gång i tiden, det har ju försvunnit helt och hållet för den diagnosen, den blir magsår. Nu håller man på med magarna igen och skär bort och gör ungefär samma saker och får lite dumping också, men man går ner i vikt och det gjorde ju de här magsårspatienterna bra också. Nu är det frågan, är detta en kirurgisk sjukdom att vara fet eller är det en medicinsk sjukdom? Men hur tror ni det går i framtiden? Hittar man så småningom genom att titta på framförallt bakteriefloran i tarmen. Kanske någon form av medicinsk lösning till slut, eller vad tror ni? Ja, Gunnar frågar om han jämför magsårsoperationerna som har då helt dött ut och vi idag håller på att operera på magsåret, på magsäcken för överviktiga patienter. Och kan hända utvecklingen blir likadan där, att det här vi ska överge kirurg. Det låter ju inte som övervikt borde vara en kirurgisk sjukdom. Jag kan gärna stryka under det som kirurg. Kanske hittar vi någon form av medikamenter. Kanske hittar vi bakterier som kanske vi kan påverka som har med detta att göra. Vad säger du Mats? Ja, sen är det också, handlar det också här om livsstil och levnadsvanor och annat som vi... Och det kanske inte botar med kirurgi. Men så att jag tror att det finns många aspekter på det här. Varför skapas övervikt? Är det störningar i ämnesomsättningen eller är det beteende som vi tar till oss? Eller vi ärver. Eller vi ärver. Så att det tycker jag det tarvar nog rätt mycket innan vi faktiskt vet. Och jag tror att vi ska väl vara försiktiga med att säga att det skulle bli en kirurgisk sjukdom. Man har hoppat i galen tunna tidigare och när vi har till exempel försökt att behandla psykiatriska sjukdomar med kirurgi. Fler synpunkter? Ingvar? Ett ögonblick så ska du få mig. Nej, det hjälper inte. Då tar vi inte av det ändå. Du nämnde för träffligt nog anestesins betydelse för kirurgins utveckling. Funkar det? Funkar det? Ja, den går till inspelningen. Kör du med den? Ja, just det. Och det var ju väldigt bra. Och anestesin har ju varit en sidospecialitet som har utvecklats och utvecklat kirurgin väldigt mycket. Det jag kanske skulle vilja att du tillade också, det var ju att även Sverige har ju haft en stor del i den, speciellt när det gäller utvecklingen av lokalanestetika. För det är svenskar som har stått bakom detta i stor del på 1940-talet eller någonting sånt där. Och det har ju medfört att även ryggmärgsbedövning, som det hette, och alla i min föräldrageneration var förtvivlade över att man fick inte säga detta, för gav man ryggmärgsbedövning så blev man förlamad. Alltså det fanns ju rätt mycket infektionskomplikationer och andra. Utvecklingen har ju tack vare de moderna svenskutvecklade xylokain och dess efterföljare betytt dels en utveckling som har gjort att spinal- och epiduralanestesin
har gjort stora framsteg. Och dels också lokalbedövning överhuvudtaget som har gjort enklare med många kirurgiska ingrepp. Så att anestesin kan man hålla en egen föreläsning om vid annat tillfälle. Men just det svenska bidraget där tycker jag var angeläget att vi tar med dig i nästa upplaga. Tack. Ingvar pratar om anestesi, lokal anestesi inte minst, som är alltså en svensk uppfinning och som har ju betytt väldigt mycket. Lokal anestesi används ju inte bara att lokalt utan även man kan administrera det spinalt och epiduralt och få bra anestesi. Men det började egentligen med kokain i ögat. Så var det nog, ja. Ja, det var där det började. En del, alla stoppar inte det i ögat numera. Nej, och jag tror att det kanske var en del som redan då upptäckte vad man kunde ha kokainet till om att det inte bara smärtstilla. Okej, mer frågor? Ja, jag hade bara lite, jag har passat på att stå och fundera på Per Magnussons fråga här tidigare om varför blev det tyst ett tag. Ja, det kanske också där, jag tänker mera på varför vaknade det igen under renässansen, och det var väl just bildningsidealen under renässansen och att beskriva. Och jag menar, vi har ju såna personer som Leonardo da Vinci till exempel, som ju utförde dissektioner och deltog i dissektioner, och det finns fantastiska anatomiska illustrationer. Och det fanns ju anatomin här. Även under 1500-talet, Versalius i Padua i Italien till exempel, var ju en banbrytare när det gällde att reda ut anatomin. Mm. Den led ju av gamla vanföreställningar från djurdissektioner och så vidare. Så att det var en av förutsättningarna också för den moderna kirurgin. Och det var kanske också det första steget ifrån humoralpatologin. Att man faktiskt tog reda på hur det såg ut. Okej. Mm. Birgitta? Jag har en enkel fråga. När blev fältskäran kirurg? De upprepar den. Fältskären, när blev han kirurg? De var ju så att säga kirurger från början. När skråväsendet, jag har det inte riktigt i huvudet. Det var 1400-talet, på 1500-talet, någon gång 1570 kanske, så skapades alltså, så ändrades barberarskrået till kirurgskrået och fick kungligt, 71 var det förresten, var Johan den tredje. Och fick alltså kungligt erkännande, så att då kan man säga vi kan ta det datumet, alltså slutet av 1500-talet, så fanns det kirurger alltså. Nej, vi är på 1500-talet. Första barberarsocieteten var från 1496. Ingvar? En kommentar till som har med anestesi att göra. Då kan man ju fråga sig, när blev vaktmästaren narkosläkare då? Och den frågan kan jag faktiskt besvara. Det var ganska nyligen. Jag upprepar. När blev vaktmästaren narkosläkare? Det var rätt så nyligen, säger Ingvar. Ja, det var nog fram på 40-talet. De kallade, 1940-talet alltså. De kallades droppar, och det kunde vara vaktmästare, det kunde vara sjuksköterska, det kunde vara kandidater och lite löst folk. Så att det är en mycket sent utvecklad specialitet. Ja, en sent utvecklad specialitet, anestesin. På 40-talet så blev man narkosläkare. Istället var man dessförinnan droppar, och det kunde vara nästan vem som helst. Oftast yngste underläkaren på kirurgkliniken fick vara droppare. Det finns en berömd historia från Lund, vi kanske ska dra den, några av er har hört den, jag ber om ursäkt i så fall. Filip Sandblom var ju en av de stora hjältarna i Lund, och han var ju rätt så stram, vad ska vi säga, hälsade inte på, vad ska vi säga, lägre stående varelser i onödan. Det satt en droppare och skulle söva åt Filip, och Filip kommer in med
händerna så här och ska ha på sig sina handskar och sin rock. Och han var ju lite dansan när han talade, och så säger Filip, som var ganska lång, och så säger han, den här killen hade inte sövt åt Filip tidigare, så säger Filip, hej. Hej, hej. Säger han då. Filip tittar iskallt på honom och säger, hej. Hej, hej. Och då så säger Filip, hej bordet. Jag tror vi slutar med den. Ja, men jag hänger på.